säsongen. Division 2 hockey. Niklas Elit sen tidigare under säsongen. När Mike möter Hanna. Det står 4-1. Klar ledning för Mike. Ser ut att bli seger också. Bara mot jumbolaget Hanna som Kungsbacka. Ungefär så mycket publik som det brukar vara. 150 kanske. Se om det kan komma ett 5-1 mål här. Den duktiga målvakten i Hanna. Två femmer har Hanna kommit med bara. Krokna lite nu i tredje perioden. Mike som har verkar ha lite betydligt mer folk mellan 3 och 4 femmer. Andreas Svensson gjort två mål, Marcus Berlin 1 och Linus Andersson 1. Så vi ser om Mike kan bygga upp något anfall. Joel Mårtensson där som försökte lägga en högt in till ribban. Och den Joakim Johansson där. Maj som leder kedjan. Och i stort sett de ligger med 9 poäng och han säkert. Under det playoff om knappt 3 veckor. Målvakten har visat sin mask. Vi har den i ordning såklart. Det är utanför honom som Andreas Svensson. Det var 2 mot 4. Ja, Jonas Ekman och Jimmy Botén, Pavel Valfre Junior och Robin Jonsson inne. Och Camille Svensson. Utan någon i spelar. Åker in. Spelar vidare mot Robin Jonsson. Robin Jonsson spelar in Botén. Botén vänder upp. Spelar mot Pavel Valko. Och Arnold ska kontra. Victor Jonsson med det. Mike. Jonas Ekman spelar in Botén. Botén. Sökte Andreas Svensson men jag läste honom. Så. Vince Kellerch, går det in.